Now we're going to prank Linnea. Jag ska säga, jag vill ha tuggummi, så kommer jag öppna såhär, så kommer jag kasta den någonstans. All right. Åh, fy fan alltså! Helvete! Erik, vad har jag gjort dig? Nej. Nej, alltså, Erik vet inte något om de där reglerna. Nej. Alltså, du var inte med på det. Fy fan! Jag var inte med på något! Vad gjorde jag? Nej, alltså, fy fan, Erik. Du ska inte vara med på det här, alltså. Shit, jag kommer dö. Alltså, helvete. Nej. Nice.